Bästa spelaren du har spelat med? Ribéry. Och bästa spelaren du har spelat mot? Ronaldo. Vem delar du helst rum med när ni åker på resor? Erik Larsson. Varför det? Vi spelar tv-spel och kommer bara överens. Vad brukar ni spela för tv-spel? NHL. Vem är bäst? Erik. Och vad tycker du om VAR? Det är lite äckligt som sånt som kommer ut från sår ibland. Och vad tycker du om VAR som används i fotbollen? Jag föredrar att inte ha det. Men för jag tycker det tar bort lite charmen och lite känslan av mål och så här. Och vad hade du jobbat med om du inte var fotbollsspelare? Då hade jag kanske varit hemma pappa. Vem hade du helst velat ta en fika med och varför? Min fru. För hon brukar baka goda bullar. Hur ser drömsemestern ut? En stor husbil där alla får plats. Åka lite pärlor i Sverige helt enkelt. Och vilken låt spelas mest hemma? Fredagsfeeling med grannen Måns. Och vem är det som bestämmer musiken där hemma? Är det barnen turas som. Och om barnen inte får bestämma, om du själv får bestämma, vad sätter du helst på då? Då sätter jag kanske på flaggan i topp.